Andis. Andis Jacobsen. Hey, Andis. Kopplas av vejerna för att sedan göra en tv-intervju klockan 3 och sedan köra ett akustiskt gig klockan 10 ikväll. Hej. Nu ska vi åka och bli intervjuade, kolla runt lite i Riga. Vi finner mang där, det är schysst väder idag. Det är fina grejer, allt det här nu. What's this place called? Ciao TV. Ja, men nu blir det tv-intervju och grejer, så det ska bli kul att se vad de har att fråga om och grejer. Har vi nyss blivit intervjuade. Det var nice. Nice som fan. Ganska bra. Vi skyndar oss till bilen. Vi ska åka till spelstället. Okej, då är vi nu på väg till Kad Zebras Deg. Kad Zebras Deg betyder när zebrorna brinner eller något sånt där. De gillar väl när zebrorna brinner. Wow! Nu ska vi kul att spela ett akustiskt. Det går. Hi, we are the Drake Equation. We are from Sweden. This is our first acoustic show ever. Vi spelar nyss lite akustiskt här på den brinnande zebran här i Riga. Nu ska vi börja dricka lite bärs. Bärs. Och sen... Ja, de här grabbar. Vi ska kolla här med Anders fan. Chiboy. Okej, vi sitter här med Andis. What the fuck? Yeah. What the fuck? Yeah. Vi spelar lite tecken här. Det är tungt ställe. Fan, alla dör. Det är mycket bråk här, men... Det var skitkul ikväll. Jättemycket trevliga folk här i Riga. Nu ska vi tillbaka till lägenheten. Sen så ska vi sova gott. Och imorgon så spelar vi på Naba Club här i Riga. Och då blir det fan ös alltså. Andis!